här och välkomna tillbaka till en konstig fakta som jag har hittat på internet som jag inte kan garantera om det är sant eller inte. Som sagt, vi kör. Rätta mig om jag har fel, because I don't know. Jag har hittat det här, det är sjukt roligt. Nu kör vi. Visste du att det kan finnas spår av var i din mjölk som du dricker varje dag? Om du inte är laktosintolerant eller någonting, det vill säga. Men varför är det så? Jo, för att de här maskinerna man sätter på spenarna, de liksom pumpar så mycket mjölk ur kospenarna att till slut så blir de såriga. Och så kommer det var. Och det kommer till mjölken, men dock den renas ju självklart. Så det, någon gång ibland kan det ske, tror jag. Visst är det fysiskt omöjligt att slicka på sin egen armbåge? Nej, jag når inte. Jag tror inte det. Det är inte möjligt, det går inte. Är du en av de människorna som kan slicka på din egen armbåge? Sänd mig en picture på Instagram och Twitter så jag kan se om det är så, för att jag kan verkligen inte, vilket ni såg. Så att testa nu där hemma och se om ni är en av de som lyckas slicka på er armbåge. Varför skulle man vilja göra det? Jag vet inte. Nästa! Visste du att en krokodil inte kan sticka ut sin tunga? I can, men jag antar att det är av anledning till att deras tänder är så extremt jävla vassa. Och skulle de sticka ut tungan, och tänk om de skulle bitas i tungan, förstår ni? Att tungan skulle bara bye. Så att, I don't know, jag antar att det är därför. Nu vet ni, krokodiler kan inte sticka ut tungan. Så ni kan lipa åt dem, men de kan inte lipa tillbaka. Visste du att internet består av 61% av porr? That's sick though. Tycker absolut inte det är något fel med porr. Men dock ska ni ungdomar där ute ha koll på att sex går inte riktigt till så som det gör i de flesta porrfilmerna. Men fattar ni hur kåt människan egentligen är när det finns 61% av internets innehåll består av porr? Ett tips från mig är att få inte ditt huvud avkuttat like halshugget. Vet du varför? Jo, för att när en människa någonting har blivit halshugget så lever deras fortfarande, va? Så lever huvudet kvar fortfarande i mellan 15 och 20 sekunder. Och vad jag vet så är man tänka väldigt mycket på 15-20 sekunder, livet passerar revy och så bara undrar om man känner smärta. Jag vill inte veta. Till nästa grej som jag absolut inte vill testa, men ormarten kopparhuvud, så heter den tror jag, tydligen ska lukta nyskivad gurka. I would never lukta på en orm, never. Så jag tänker inte ta reda på om det är sant eller inte. Men de som har haft näsan på den ormen, oh, jag pratar om orm, inget annat, vet tydligen att det luktar ny, ja. Jättekonstigt, men nu vet ni, men jag skulle inte rekommendera att lukta på en kopparhuvudsorm, nej. En annan helt sjuk sak, jag bara, sjuk, är att det krävs, heter det, 16 liter vatten för att producera en liter öl. Så att för de människorna som säger att drick öl istället för vatten för att spara på miljön, oj, Lucky Doris. Nej, don't drink beer, drick hellre rent vatten. Det är helt sjukt, 16 liter vatten för en liter öl. En annan sak, sniglar. Visste ni att de kan sova upp till 3 år av sitt liv? Why? Jag förstår inte vitsen, för allting, tänker jag, i naturen är på ett sätt för att det ska vara på ett sätt för en anledning. Men jag kan inte se anledningen till att sova i 3 år. Då kan jag tycka att hade det inte varit ganska skönt att gå och lägga sig nu. Ni vet när man bara känner att no, jag orkar inte längre. Gå och lägga sig i 3 år, vakna upp 3 år efter och bara ah, I feel like a new snigel. Det vanligaste namnet i Sverige är Maria Jonsson. Så heter någon av er där ute Maria Jonsson, får ni jättegärna kommentera där nere och så får vi se hur många Maria Jonssons det finns som följer mig på YouTube. Och någonting som jag tycker är helt sjukt, jag tycker det borde vara tvärtom, är att tändstickan uppfanns efter, vad heter det? Tändaren! What? Alltså det är mindblowing för min del. För att det känns så ologiskt att tändstickan kom efter. Det borde vara det först, för det känns som en enklare uppfinning, eller? I don't know. Men hörni, det var faktiskt all konstig och weird fakta för idag. Är det så att ni gillar den här videon och vill kolla mera kompisar om de hade koll på det här, så dela videon till dem, sen får ni jättegärna kommentera av den här testa grejen med armbågen. Om ni lyckas ligga på armbågen? På armbågen! Så, gilla videon så ses vi i nästa, glöm inte att jag älskar er. Bye!